Jag heter Ingemar Andersson och har jobbat här som kyrkvaktmästare sedan 1987. Och det är ett yrke som har gått i arv. Min farfar flyttade hit till en gård som heter Klockargården där jag är uppfödd 1910. Och han började som kyrkvaktmästare 1915. Så 2015 hade vi haft tjänsten i 100 år. Och dessförinnan så min far, han började som kyrkvaktmästare 1939 och jobbade fram till 1975 då min mor Rut tog vid fram till 1987 då jag började. Klockargården flyttade min farfar till 1910 och det var samma år som min far Hilding föddes. Så att far han är ju född och bott där och alla vi är fyra syskon och vi är födda allihopa där i Klockargården. Så det har varit vårt familjehem. Det var ett lantbruk också som mina föräldrar hade sidan om vaktmästartjänsten. Så där var kor och grisar och höns och ett litet jordbruk som man odlade spannmål på. Min farfar Anders Olsson träffade jag aldrig för han dog 1948. Så det var bara mina två äldre systrar som träffade honom. Eller har något minne av honom. Farmor också, men hon dog, hette Hanna Olsson, men hon dog 1939. Min far Hilding, han har väl berättat lite grann om farfar Anders Olsson. Han, innan han började som kyrkvaktmästare så jobbade han på ett bränneri ute i Harlösa. Så han tog tåget ifrån Bjärsjölagård och ut till Harlösa. Så där jobbade han innan han sen började med kyrkvaktmästartjänsten. Jag tror att det var tanken liksom att min far Hilding skulle ta över det. De var nio syskon. Och far han var näst yngst. Eller det var en syster som dog när hon var 13 år och hon, i en blodförgiftning hon fick. Ida hette hon. Men annars var det bara en som var född 1912 som var yngre. Men sen var det Hilding så att jag tror att det var lite grann när han var hemma och hjälpte till på gården. Och sen hjälpte han till även med systrarna på kyrkogården när farfar började komma upp i åren och behövde lite hjälp. Min mor hade tag i kyrkvaktmästartjänsten och visst var det jobbigt för henne för det fanns ju inte de redskapen och maskinerna som man har nu. Så visst hon hade ju hjälp när det gällde gravgrävning och vissa tyngre uppgifter så hade hon hjälp till det. Vi barn fick hjälpa till med olika sysslor på kyrkogården med att klippa häckar och räfsa upp löv när det var dags. Och när vi blev så stora så att vi kunde hjälpa till i klockringningen för då fick man ju trampa klockorna för hand. Och just vid begravningar som alltid var om söndagarna eller lördagarna så började begravningen vid gravkapellet att man gick därifrån med kistan till kyrkan och då skulle man börja att ringa i kyrkklockorna. Men det kunde inte min far säga då när de gick för han skulle ringa till de kom till vapenhuset då skulle han sluta för sen skulle kantorn börja spela. Och då fick vi hjälpa till att sitta i ett fönster och se när de kom och så skulle vi ropa till far att nu har de kommit. Men det glömde ju vi bort ibland för vi satt och tittade på människorna som kom och en del vi kände igen så vi glömde bort. Så ibland så ropade far, har de inte kommit än? Oj, det hade de ju.
när vi var så stora så hjälpte vi till att hölja. Och när det var jordbegravningar så var det ju alltid att man klädde graven med granris. Och då åkte far till skogen och hög granris och då fick vi följa med och hämta granriset, samla ihop och sen så använde vi det på jordhögen och nere i graven klädde. Vid helgmålsringning förr så ringde man alltid om lördagarna när solen gick ner. Nu har vi ju fasta tider vi ringer på, men då var det alltid man skulle titta efter i tidningen om solen gick ner 7:39. Så skulle man ringa 5 minuter, gå upp i kyrkan och springa upp för 54 trappsteg och öppna tornluckorna och sen ner till kyrkklockorna och ringa därifrån. Och det gjorde vi ända fram till 1980 innan vi fick elektrisk ringning så vi slapp att trampa dem. Men vi fick ändå springa upp och öppna tornluckorna för det hade då inte blivit elektrisk öppning utan vi fick upp och öppna dem. Det blev inte från jag började 1987 som det kom elektriska locköppnare så nu sker det helt automatiskt. Tanken hade väl funnits att jag skulle börja som kyrkvaktmästare eftersom det var ett fritt och bra jobb som jag hade växt upp med och visste hur det fungerade. Så att det var tanken att jag skulle göra det när min mor slutade. Men det var inte helt självklart för att det fanns andra sökande också. Men det blev så att jag fick tjänsten och började 1987. Och min far han brukade sjunga en Edvard Persen-låt som hette Jag har bott vid en landsväg. Men han bytade ut ordet där och sjöng Jag har bott vid en kyrka i hela mitt liv och sett människor komma och gå. Och då har jag förstått lite grann nu, han har varit med och sett när de har döpts och sen när de har gått bort och kommit tillbaka till kyrkogården så man förstår sammanhanget lite grann bättre nu. Min mors största intresse det var ju blommor som hon älskade och framförallt så hjälpte hon far med att sätta blommorna på altaret. Det var hennes stora, där kunde hon stå i en halvtimme, tre kvart och sätta dem så det var en hel fröjd för ögat att se och då fick hon mycket beröm av oss kyrkobesökarna och framförallt vid skördevesparna så smyckade hon kyrkan och gjorde den jättefin och så var väldigt omtyckt och välbesökt av kom mycket folk tyckte om att titta på det. Och det planerade hon även på våren så hon odlade blommor som hon sen skulle använda och ha i kyrkan just i skördevesparna. Skördegudstjänst.